Att tillverka Parmigiano-Reggiano är en noggrann process. Och den har skyddad ursprungsbeteckning, vilket innebär att den inte får tillverkas på andra platser än söder om floden Po. Närmare bestämt i Parma, Reggio Emilia, Modena och en mindre del av Mantova och Bologna. På kvällen anländer kvällsmjölken till mejeriet som hälls i stora kar för att skummas. Alltså man tar bort grädden. Morgonmjölken anländer tidigt på morgonen och förblir oskummad. Alltså en lite fetare mjölk. Mjölken får bara färdas 2 timmar innan den når mejeriet och korna får bara äta färskt eller torkat gräs. Man fyller de stora kopparkittlarna, så kallade caldaias, med hälften skummad kvällsmjölk och hälften oskummad morgonmjölk. Totalt 1100 liter. Man tillsätter mellan 10 till 25 liter vassle från produktionen dagen före för att processen ska komma igång. Man tillsätter också löpe för att mjölkproteinet ska koagulera lättare och bilda den ostmassa som till slut ska bli Parmigiano-Reggiano. Första steget är att röra om i mjölken under 3 minuter så att allt blandas ordentligt och blir homogeniserat. Därefter värms mjölken upp till 35 grader. Då börjar mjölkproteinet stelna, mjölken tjocknar och bildar förstadiet till ostmassan. När ostmästaren tycker att ostmassan är tillräckligt tjock skär han sönder den med en så kallad spino. Nästa steg är att vispa ostmassan till små, nästan risstora gryn. Detta är en ytterst känslig del av processen. Här avgörs hur texturen på den färdiga osten kommer att bli. Detta övervakas noga av ostmästaren som hela tiden tittar och känner efter med handen. Vispningen sker under uppvärmning till 54-55 grader, vilket innebär att den inte blir pasteuriserad. När ostmästaren är nöjd med grynens storlek och konsistens avbryts vispningen och ostmassan sjunker i botten av sin caldaia. Caldaian är trattformad och all ostmassa samlas som en stor klump i botten efter ungefär 1 timme. Med hjälp av linnedukar fiskar man upp ostmassan och delar den i 2. Varje del ska bli 1 parmesanhjul. Så av de 1100 litrarna mjölk som hälldes i caldaian så blev det bara 2 osthjul. Till 1 kilo ost går det alltså åt ungefär mellan 14 och 15 liter mjölk. Ostarna läggs sedan i plastkragar där de får ligga i ungefär 1 dygn och rinna av. Och det är viktigt att de vänds ofta. På insidan av plastkragarna sitter ett bälte som stämplar in namnet Parmigiano-Reggiano runt kanten. Sen är det dags för metallkragar i 2 dygn och det är där ostarna får sin form. Nästa steg är saltbadet. I inte mindre än 3 veckor ska ostarna ligga i en 25% i saltlake. Saltet tränger in ungefär 4-5 cm när osten ligger i saltlaken. Den fortsätter att sprida sig under hela mognadsprocessen så sältan blir jämnt fördelad i osten när den är färdiglagrad. Efter detta är det dags för lagring. I minst 1 och i max 5 år. Konsortiet för Parmigiano-Reggiano kontrollerar varje osthjul efter 12 månaders lagring. Det sker genom att kontrollanten Il Battore, den lille trumslagaren, knackar med en liten hammare och lyssnar efter håligheter och andra fel på osten. Mellan 5 och 8 ostar av 100 underkänns. Sen är det dags för den här extremt omtyckta osten att delas i bitar, rivas, hyvlas och paketeras.